Olsson håller i och returen för Palmqvist. Spelar Hedlund som spelar på bort. Och då har vi 1-0 Mullsjö. Simon Karlsson, vilken form han är i. Hör man då som hittar i mitten. Notar sätter den där också. Vi har 1-1 och... Nu då kan man erövra boll och powerplay-spel med 5 minuter kvar utav den första perioden. Hedlund vet vi vad han besitter, har ju skickat in ett rejäla projektil därifrån och det gör han igen när vi pratar om det. Det smäller direkt i tredje målet. Poängen till syvende och sist, de viktigaste då. Då behöver 3 poäng här ikväll, men då lägger Ferenholm helt fri och sätter 2-2. Och då sätter han också punkt för en 6 matcher lång poängtorka. Ger den där till Södlingen, skulle säga att Södling som bryter den där passningen. Får lite bekymmer ändå. Tarenius, Palmqvist och Karlsson finns framför mål. Får den också, sticker Tarenius på fel sida, får den ändå. Rätt läge och då sätter här Kallqvist 3-2. Assisten ifrån Pelle Tarenius. Ett skott där. Nej, jag väljer att hålla i den. Klokt är Malmgren. Eriksson får yta och på Emil Eriksson gör mål. Ja, det hör inte till vanligheterna. Gjorde ju 3 poäng i premiären. Sen har det blivit... Målgångsminister har tagit taktpinnen direkt och även publiken när försöker hitta in i mitten och då är det mål. Jimmy Pettersson gör mål i sin hemmadebut. 13 sekunder tar det och Mullsjö är tillbaka i ledning. Det går till lägre tempo här nu. Karlsson som inte vinner en boll eller upp mot Edholm som serverar mot den för med 2 målsskytt. Det är Garnevik. Nej, inte då boll. Luca Graf serverar Claudio Moters som spelar i ett håll som är målskytt. Och Sirius gör 4-5 efter 17-13. Skottläget utanför den där returen. Ja, lockas undan utav Solander som ger bort bollen. Tarenius finns i mitten skott men Malmgren ligger i täcket. Kan man spelvända Södling har med sig Sandsund på bortres som gör mål! 17-50 och Sandsund gör 4-6 efter 17-50. 21 poäng på bortaplan, ligans bästa bortalag. Alltså nu är det tom målbur. När man går för press, Hedlund skjuter utanför. Palmqvist, erövra boll på nytt, Ginske. Försöker sätta över i mitten och då har Jimmy Pettersson gjort 2 mål. Han är uppe på 4. 1 mål. Palmqvist återigen spelfördelare. Hedlund. Det är både samarbete i powerplay. Nu då 6-5 spelet. Tittar in i mitten och Garnevik gör mål! I tredje perioden var annars klart det är Kim Garnevik som ska kliva in. Med 1-10 så är man i kapp. Publiken vädrar avgörande när Malmgren hittar avgörandet efter 1-40 och bonuspoängen går till Sirius där Henrik Malmgren